bara en timme kvar innan vi slår upp portarna för, till årets sista rea, vår så kallade slutrea. Den här helgen har vi sänkt massor av priser på vårt sortiment. Bland annat har vi massor med begagnadbrädor från vårt center, SUP-brädor, nybörjarbrädor, vågbrädor. Vi sänker dem denna helgen lite extra. Här inne i butiken så har vi sänkt priser på massor av segel, allt från vågsegel till fridagsegel, krämbesegel. Här finns det verkliga klipp att göra. Alfa 2799, vilken storlek som helst. Simmer Iron, New Pride Solo, Simmer X-Type. Superpaket. Här framme har vi gjort ett litet gottebord. Tillbehör. Masträngare, handskar nu när det börjar bli kallt. Huvud. Kostroppar, datavägar, utbildigt. Fenrensningen så har vi sänkt, plockat ut massor av udda dräkter och sånt här som är även tjocka vinterdräkter som vi har lite för mycket. Lite olika märken som Nil, Billabong. Seaskins, lite specialdräkter från MPX och så vidare. De kör vi ut nu på ett riktigt bra deal så kommer förbi oss i helgen. I avdelningen så har vi en riktigt god deal på Poison Classic med andra sorterade bredden, men som ni ser, man ser knappt, det kan vara någon liten bubbla här och där, men det har ingenting med konstruktionen, ingenting att göra. 3000 spänn för en riktigt, riktigt bra kajtbräda. Det finns två storlekar. Jag har även gjort ett paketdeal på Crossbow 2010. Köp en Crossbow 2010 till reapris den här helgen så får du köpa en placebo för 1500 spänn. Sen har vi, Johan håller på och prismärker upp begagnade kajsen här och då sänker vi ytterligare de här. Precis som vi har gjort med begagnade vinster så sänker vi lite extra den här helgen. Även deals på placebo. Och sen har vi satt ihop ett riktigt bra kajtpaket med både Obsession från RAD och Hypertype 2, stabila och fina friräkajter. För 8500 spänn med breda, placebobreda. Det är ungefär, ja, det är halva priset. På vågsurfingavdelningen så har vi faktiskt gjort några riktiga grymma grejer. Vi har väldigt fina fanboards, både från Blue, Surf och NSP, till kanonpriser. Sen har vi den här, en av våra mest sålda brädor, Superfisher. Då kommer det väl några, precis som på kajtavdelningen, lite skönhetsfel på brädorna. Andra sorterade Superfisher Epoxy 6366. Och så super XL-bredan 6.8. Vi kör dem för 4000 spänn. Nedsatt 2000 spänn för ett mindre skönhetsfel i lacken. En riktigt bra surfbreda för svenska förhållanden. För ni som vill ha en bra performancebreda. Vi har redan sänkt ner några bredor. Som till någon minifish som inte har riktigt rätt logga. Och afterburner, så titta förbi vågsugningsavdelningen, finns möjligheter. Ja, sist men inte minst så är det ju så att vi har ju fått hem massor av nyheter för 2011. Simmen i Pride, RAD, Fanatic, JP på väg hem imorgon. Så alla ni som vill komma in och klämma på nyheterna, välkomna till oss här i butiken.